funderar på det här. Är det här, har vi en sån reell fara för att sånt här kan? Vi har ju, det har ju smält i Stockholm en gång på lite halvtaskigt sätt, men är det ett reellt hot vi ser? Ja, som vi ja, ser ja det är klart att det finns en, det är inte hitta på i den meningen, men det kommer att hända förr eller senare. Det är alltså bara en tidsfråga. Ja, och då kommer det att bli knepigt för oss, för att vi har svårt att hantera sånt här. Vi har aldrig råkat ut för det tidigare. Men i vår närområde har man ju gjort det, va? Både danskar och norrmän. Även om det var lite olika aktörer i de båda fallen. Men ute i Europa är det ganska vanligt faktiskt. Vi har ju skakats om i vår trygghet ändå i Sverige. Både genom Palmemordet och genom Anna Lind. Ja. Den här grejen där det, som jo, ju faktiskt jo. Tar oss ur den här självklara trygghetsläktaren ja. Som vi har suttit på i hela Europas historia på 1900-talet. Nej, precis. Men det här är något annat. Va? För att en sån här aktion, den ska rikta sig mot ett maximalt antal människor som inte har med saken att göra. Va? Det är själva poängen. Att någon kliver på en tunnelbanetåg i Stockholm på morgonen där det står 100 människor i vagnen och så trycker de på en knapp och så är en tusendel sekund senare så är nästan alla döda. Det kommer vi att få svårt att hantera när det väl händer. Vi har haft ett försök, men han var inte så händig, den kraken. Utan det enda han lyckas ta koll på var sig själv. Ja. Men många av dem är händiga nog, ska ni veta. Så det är inte särskilt svårt heller att göra en sån här manik. Faktiskt, alla ingredienser går att köpa i dagligvaruhand. Och recepter kan man läsa sig till på internet, har jag förstått. Ja, eller i min bok. Ja,